What is good fam? Och välkommen till denna lördagsvlogg. Jag kanske ser lite sliten och trött ut, men det får man göra lördag förmiddag. Men ja, sagt det är lördag. Om en halvtimme ska jag iväg till Intersport. Kolla lite med familjen, hänga lite med dem idag. Och sen, ja, får vi se vad jag hittar på. Men det här kommer gå, eller? Mina grejer från Gym Resistance. En. Två. Paket. Men vad det är i dem öppnar vi sen när jag kommer hem. Liten. Vad säger man? Jag vet inte vad det heter. Men man får. Inte. Heter cliffhanger? Jag vet inte fan. Vi skiter i alla fall. Vi väntar tills jag kommer hem och ser vad det är i de här. Så nu ska jag bara fixa ordning. Och sen drar vi. What is Gucci, fam? Vi är på Intersport nu. Kolla på vinterskor och mässa åt Anton. Men today's outfit. Lyckades eller lyckades jag inte? Jag tycker jag lyckades. Men jag måste köpa nya slita ins. För de här börjar gå allt för mycket sönder. I alla fall, nu ska vi gå och sitta och gå för Anton. Alltså Anton och jag är sån jävla tekniknördar ibland. Båda, första sa när vi är inne på inte sport, och Anton bara, om vi ska gå in på Eleganten. Det första vi gick, det var till den här sektionen. Och jag tror det första vi båda rörde var den här. Så är det varje gång vi är här. Och så gick jag och kollade på ny mobil. Och som jag sagt tidigare, jag har honom. Så jag sa i tidigare vloggar också, jag har sagt att jag vill, kan man uppgradera sig till en iPhone 6 Plus S. Jag tycker fan iPhone 6 Plus är inte så stora som jag tror. Nu är jag vant med via en iPhone 6. Så iPhone 6 Plus är inte jättestort då. Men det var vad jag tycker. Alla tycker vi olika. Men ja, som sagt. Det är så läget lite till. Så lär vi kolla här ett tag till. Sen ska vi gå och käka. Vart vi ska käka vet jag inte. Jag hoppas på Shop. Jag vet inte vad Anton hoppas på, men Shop. Du får två röster på Shop. Men som sagt, det är mamma och Uffe som avgör vart vi käkar. Eftersom att det är de som betalar. Sådär, så du är hemma och har kollat på. Tyvärr så kollar jag på Arsenal, eller West Bromwich Arsenal. När Arsenal förlorade med 2-1. Och domaren var värdelös, för han kan inte straffregeln. Men ja, i alla fall så är det. Så är det fotboll ibland. Så just nu så pågår El Clasico. Barcelona mot Real Madrid. Men jag tänkte att vi skulle öppna de här. Så ni får se vad är i dem. Jag vet såklart redan vad är i dem. Men jag tror inte ni vet det. För en del kanske vet en del. Men vi får se. Men let's do this. Sådär. Ska man ta upp mobilen? Sådär. Då kör vi. Vi börjar med en lilla. Det är en big ass proteinpulverburk. Så det är den. Så där har vi första. Och det är delicious strawberry. Så tack Gym Resistance för den. Och nu till den här. Jag vet inte om ni är redo att se det här. Perfect. Så. Det är
Dum, dum, ta. Kan ni se vad det är? Eller ska jag plocka upp det? Jag plockar upp det så får ni se vad det är. Så. Här har vi den. Celsius. En enda stor Celsius-platta. Med citronlime. Den bästa av alla. Så, I'm pumped. Men jag glömde faktiskt att jag fick faktiskt med det här gratis också. Way 100 och en tröja. Så, jag tror på mig tröjan nu så får vi se hur det ser ut. Så här ser den ut. Armarna här. Nu ser det står Gym Resistance. Optimum Platinum. Där står det också. Free stuff. Vad kan man klaga på? Sådär folkens, så ni har sett klart på Cristiano Ronaldos egna dokumentärfilm. Och min egna review av filmen. Hur bra som helst. Jag älskar Ronaldo sedan han kom till United 2003 tillsammans med Kleberson. Och nu, konstigt säga nu, för ni vet ju hur hans karriär blev. Men då, för 12 år sedan, så visade det ändå att någonting speciellt var i den här grabben. Och det visade sig rätta. Men som sagt, det är skitlätt att säga nu, 12 år senare. Men jag hade verkligen någon känsla att det var någonting. Så det var coolt. Kul att se hans liv bakom kulisserna och inte bara fotbollsplan. Och ja, nej, det var en riktigt, riktigt bra film. Så det var kul. Riktigt bra, så jag rekommenderar till alla er fotbollsälskare. Och även er som inte tycker om Ronaldo. Ta er tid och kolla på filmen. Hur bra som helst, om ni får en annan bild av den garanterat. Och jag blev sjukt motiverad av honom. Och se hur hans tankesätt var. Helt sjukt bra. Som sagt, nu kan jag inte höja han mer till skyarna än vad jag har gjort. Riktigt bra film, 10 av 10, enkelt sagt. Så nu ska jag sätta mig och spela lite Call of Duty Black Ops 3. Och så för er som lirar på PS4, lägg till mig här. Har ni mitt namn? Lägg till mig på PlayStation 4. Lira med mig när ni vill. Nej, såklart. Hör av mig så spelar vi. Jag är inte super bra. Men jag är inte super dålig heller. Jag skulle säga att jag är average. Verkligen average. Men som sagt, lägg till mig så blir det nu. Så får ni se själva. Så det var allt jag hade att bjuda på ikväll. Det hände inte så mycket. Jag satt och spelade lite Black Ops. Sen, ja. Det var allt. Men jag hoppas ni har tyckt om den här vloggen. Och jag ska försöka få mer frequently. Alltså man uppdaterar mer. Med jämna mellanrum snarare, exakt. Så att det inte bara blir typ varannan vecka. Jag ska försöka göra så ofta som möjligt. Men ja, jag hoppas ni är med mig. Men vi hörs nästa vlogg. Like, subscribe, and CJ signing out. Peace. Cut.